Som många av er vet nu vid det här laget så har ju jag en sjukdom som gör att jag får väldigt, väldigt, väldigt ont i kroppen. Och jag har gjort en hel del videos om det där jag berättar hur mitt liv fungerar, hur det funkar med medicin, hur det funkar med jobb och lite om mina symptom och så. Och de kan ni gå tillbaka och titta på, för de finns i en speciell kategori som heter fibrovloggen. Och jag tänkte att jag skulle spela in den som nu. Men först så vill jag säga, jag och Anton nådde över 1000 visningar på vår musikvideo innan årsskiftet, så att det kommer en shoutout-tävling. Vi ska bara hitta på reglerna helt 100, så kör vi sen. Men jag tänkte att jag skulle berätta lite om hur min dag har varit idag. I förrgår så hjälpte vi min mammas kille som satt fast väldigt rejält med sin bil här i Sundsvall. Bilen hade stått parkerad sedan i november och hade frusit fast. Det var djupa gropar där han hade stått, för det har snöat, det har töat, det har snöat, det har töat. Så att det var i princip bara is runt hans bil. Så igår så låg jag i sängen med en bortdomnad fot, för att vi stod ute väldigt många timmar. Och den där foten har gjort så himla ont, så att igår när jag skulle åka och hämta medicin, då orkade jag inte riktigt, för att jag kände att ja, men min fot pallar inte det. Jag kan inte gå, jag kan inte ha på mig några skor. Så då lät vi bli att hämta medicinen, för jag tänkte att jag har nog några tabletter i väskan. Det hade jag, men jag upptäckte det i morse. Jag glömde kolla innan jag somnade igår. Så idag, nu är klockan 20:05 på eftermiddagen. Och jag har legat i sängen fram till typ nu. För att jag har haft så ont och jag har inte kunnat återhämta mig riktigt, eftersom det tar ett tag för medicinen att verka. Nu när jag är medicinerad för min sjukdom så är dagarna utan medicin värre än vad dagarna var utan medicin förr. För nu har ju kroppen vant sig vid medicinen och att inte behöva må dåligt hela tiden. Så att nu när jag har ont, då har jag fruktansvärt ont. Och det finns liksom ingenting att göra åt det. Så jag tog medicin i morse och nu sitter jag här med ont. Tänkte att jag skulle försöka berätta för er hur det kan se ut. Så när jag vaknade så kunde jag inte röra en enda del av kroppen i princip. Jag fick ropa på Anton och be Anton komma med min väska så att jag kunde kolla om det fanns medicin. Idag kunde jag faktiskt trycka ut medicinen ur kartorna själv, men ofta kan jag faktiskt inte det. Så har jag legat i sängen och mått skit fram tills nu, då jag faktiskt mår lite bättre. Men jag har ju inte gjort några direkta videos när jag har ont på det här sättet. Så att jag kände att jag ville göra det. Jag vet inte ens vad jag ska berätta. Mer än att jag har ont, och bara för att min sjukdom inte syns så betyder det inte att den inte finns. Det finns dagar då jag får krypa på golvet för att mina fötter inte fungerar. Det finns dagar då jag inte ens kan sitta upp, inte ligga ner eller stå upp. Så att då får jag panik i hela kroppen och den känslan sprider sig bara och blir värre och värre och värre. Och jag vet inte hur det är meningen att man ska kunna leva med det här. Nej, jag vet inte ens varför jag gör den här videon just nu, förutom att jag vill berätta hur en dålig dag kan se ut. Det är inte roligt alls. Jag vet liksom inte vad jag ska göra. Och jag ska jobba ikväll. Jag börjar jobba om, vad blir det, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jag börjar jobba om 6 timmar. Då ska jag hunnit återhämta mig. Jag ska hinna äta, jag ska hinna svinka mig. Jag ska hinna hämta ut medicin. Jag ska hinna åka på affären och handla. Vi ska hinna skotta av bilen också, för det har snöat något så enormt här. Utanför här nu på vår uteplats så tror jag att vi har ungefär en meter snö. Anton ligger och tar sig en powernap. Det tyckte jag han förtjänade. Han ska skjutsa mig och hämta mig på jobbet i natt. Jag slutar vid 4. Så att det kunde han behöva. Sen är det jag som måste ta en powernap för att ens kunna återhämta mig. För att ens kunna stå ut med att jobba. Jag jobbar imorgon också. Sen har jag faktiskt en ledig söndag. Och sen jobbar jag på hela veckan, nästa vecka alltså. Och sen efter det har jag en hel skolvecka.
Och sen blir det ännu mer jobb. Så att må så här, det känns väldigt, väldigt hopplöst just nu. Att må så här idag, när man vet vad man har framför sig. Speciellt att veta tanken att jag sitter här nu bredvid min dator och jag behöver plugga. Men jag har ingen ork till det, för att jag kan inte fokusera på någonting. Det är därför den här videon blir så här också, för jag kan inte fokusera på någonting då jag har så här ont. Och det är en förklaring till varför det inte kommer andra videos också. För att min kropp orkar inte. Jag mår så dåligt i kroppen. Det gör så ont. Jag kan inte sitta upp längre svängar. Jag kan inte ligga ner. Hur tusan ska man kunna göra videos om man inte kan sitta upp? Och nu är kaninen tokig. Är det någon som vill ha en kanin? Nej, jag skojar bara. Men... nej, jag... det var så obehagligt i förrgår att inte kunna röra tårna alls. Jag försökte och försökte och försökte, men de gick inte. Det gick inte att röra dem. Så igår kväll så låg jag i sängen hela dagen. Jag väntade på ett samtal som fortfarande inte har kommit. Samtalet hade varit fantastiskt just nu, eftersom det är någonting som behövs. Och så tittar vi på hockeyn också. Det var det vi gjorde igår kväll. Kvällen innan det, när jag hade så här ont, då låg vi och spelade World Fury 4 timmar mot varandra och sen somnade vi. Helt otroligt att man kan behöva må så här som människa. Och jag vet som sagt inte vad den här videon ska vara bra för. Jag vet inte vad den är till för. Jag vet inte varför jag gör den. Jag vill bara att folk ska förstå. För jag har blivit, precis som min lilla syster som också har en sjukdom, så har jag blivit misstrodd. Folk har trott att det sitter i hjärnan. Att jag inte har ont, att jag ska rycka upp mig. Men folk förstår inte. Och det är så himla, himla tragiskt. Snälla, kan ni bara förstå mig? Jag vet inte. Jag hade planer på en annan video idag. En video där jag skulle titta på era Instagrams och lite sånt via telefonen. Men jag orkar inte. Tyvärr. Förlåt. Det är därför vår YouTube-kanal blir lidande ibland. Speciellt när jag har dragit på mig en förkylning eller någonting. För att jag pallar inte då. För en förkylning för mig är ungefär 10 gånger värre än vad det är för en normal människa. För jag kommer ihåg hur det kändes av vanliga förkylningar. Men en förkylning för mig nu, det är liksom inte bara en liten, liten förkylning. Utan får jag en liten, liten förkylning, då är det feber och det är ont i kroppen, kan inte röra på sig. Det är ungefär så. Jag får alltid feber när jag är sjuk. Jag kan få feber när jag inte är sjuk också. Jag kan få feberdagarna då jag bara har ont. Så att jag går typ med ständig feber nästan, känns det som. Det är inte feber som smittar heller. Det är jätteskönt. För att då kan man faktiskt jobba vissa dagar när man mår så. Om man har en kort dag eller så. Som till exempel ikväll då jag vet att jag jobbar en kort dag. Och då är det bara att köra på. Få sova hela dagen imorgon och vila. Så det är tyvärr därför det blir lidande på YouTube-fronten just nu. För att när det är vinter och så här, då mår inte min kropp bra. Min kropp mår mycket sämre på vintern än vad andras gör. Min kropp kan inte hantera kylan. Men som sagt, jag vet inte vad jag ville få ut av den här videon. Jag ville bara informera och berätta. Så att, tack så jättemycket för att ni har kollat. Och jag hoppas att ni förstår på riktigt vad det går igenom. Och det här är ingenting jag kan bli frisk från heller. Så att jag kommer leva med det här. Men jag kämpar på. Det kommer jag alltid göra. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Och så ses vi i nästa lite roligare video. Jag vet att många av er kommer uppskatta vad det blir. Hej då!